Antonina testar. I've been practicing. Ja, vi är jajamän, och vi ska köra Antonina testa idag. Surströmming. Vad har du på huvudet? ett hårnät. Så det är det du ska göra, äta surströmming. Både äta själva fisken och lite utav, behöver du inte en sked? Varför fan ska jag med en sked? Så att du får i dig såsen. Jag vet inte, jag äta. Tror du att det kommer lukta så äckligt som alla andra säger att det luktar? Nej. Oj. All right. Du ser ut som en gammal bambatant, det gillar jag. Oh, hörde du? Driver du med mig? Kom närmare. Nej. Och satan. Jag kommer kräkas på riktigt. Vad luktar det då? Vad luktar det? Bajsblöja. Oj. Kill, du får komma hit och lukta. Kom hit och lukta. Vilken hon dör. Oh my god. Det här var det äckligaste jag har känt hela mitt liv. Okej, den är öppnad. Vem äter den frivilligt? Fy fan. Är den gammal eller? Nej, den är fan inlagd i juli. Okej. Det var inte så många. Det var inte så många bitar i det här. Du får nog vida hela burken. Krille, jag försöker Krille så gott det går. Ha? Ta det med handen. Okej. Han, jag tar ingen stopp, jag tar ett litet bett. Är vi färdiga? På riktigt. Antonina testar. I've been practicing. Oh my god.